Hej hej allihop och välkomna till min kanal. Min namn är Jumbomail och välkomna tillbaka till lite Astroneer. Och med oss har vi Dimmen. Tja allihopa, ännu en gång. Härligt att vara tillbaka. Kör du. Ja, okej då. Jag tänkte det, vi skulle se, vi snackade ju om det här med drillen och hela den saken och fixa research för kranen förra avsnittet. Så jag tänkte, vi behöver inte dra ut på det mer, vi kanske kan bygga den nu, typ. Ja, och du kollade ju, vi har ju nästa material till allt va, tror vi. Nästan ja, allt. Om vi trycker på trucken här så springer vi samtidigt över här och kollar. Vi har ju koppar liggandes. Kollade ju du till och med. Sådär. Ja, fast kolla först vad vi behöver till kranen. Ja, så ja, vi inte behöver okay. Koppar till den, för det är lite osäker på vad vi behöver till faktiskt. Vi ska se här. Vi har ju seeds, bara för den kan vi plocka. Jo, det är koppar till den också. Det är koppar till den. Då skulle vi egentligen sticka ner och fixa lite koppar. För det, ja. Det var bara två koppar väl? Ja, som jag. Ja, jo, nej, men jag är helt säker på det. Jo. Om vi inte använder den här saken. Nej, men det, jag tycker lite... Dels är den felbyggd. Nej, det är den inte. Det skulle vara så. Okej, okej. Vi säger så. Men någonting lite lurigt som du berättade, det var att det fanns dynamit i spelet som jag aldrig har sett. Oh ja, det har jag hittat. På lik som man har hittat. Ja. Hittat ett par stycken faktiskt. Och det var också nere i grottorna. Ja, jag undrar faktiskt om jag inte hittade det till mig första avsnittet jag gjorde. Jag tror det. Vänta, om jag inte är... Alltså nu har jag faktiskt inte kollat upp detta utan jag kommer ihåg på minnet nu. Jag har rätt bra minne ibland. Och jag tror ditt första avsnitt hette någonstans i stil med vi hittade ett lik eller liknande. Ja, det kan du. Ja, det stämmer nog. Jag tror faktiskt det. Och jag lovar, jag har faktiskt inte kollat upp det. Jag har inte stakat efter det liksom. Det är bra att du vet sådana saker bättre än vad jag vet. Ja, men man måste hålla koll. Men vi ska se så att jag tycker det är att vi sticker ner i grottan igen. Ja, fast jag är nere. Jaha. Jag har kopp. Jag trodde vi hade lite så här intro-mys liksom. Jaså? Men, om vi säger så här. Nej, jag behöver en koppar till behöver jag. Eller malasite. Jag har tre malasite här. Vi behöver fyra till. Okej. Okay. Vi behöver fyra till kranen och två till borrhuvudet ju. Just det. Se. Vad är det som ligger där borta? Det vet inte jag. Nej, alltså det, jag tror inte... Oj. Kommer du tro att du kommer se lik överallt nu? Bara för ja, att jag pratar under off-cam? Det kommer jag. Men varför måste jag kolla? Varför att... Det ser... Oh, jag åkte ner ändå. Så att, ja, nu måste jag kolla. Jag tror du skulle säga att du gjorde ett lik. Nej, jag var på väg att göra det. Alltså va? Det roliga med detta nu är vart är du? I vår grotta. Det roligaste med detta är just nu det är att alla kommer att tro att vi är bara så ja men vi har hittat ett lik här och så. Men har du gjort det? Ja. Men alla kommer att tro att det är, jag såg där uppifrån så ser jag den här. Ja, där har du en. Ja. Och nu kommer alla tro att vi har bara så hittat. Nu dödar du mig. Du bara, han får inte ta dynamiten. Ja men nej! Håll du på där nu också? Ja. Jag surfar ner nu. Men alltså det är så klock. Du. Ja. Vet vad det konstiga är? Nej. Jag dog. Men jag kan ta saker från liket. Va? Ofta att man får så här storm här nere också. Jag hade likets ryggsäck uppe när jag dog. Oj då. Men när jag spånade in på nytt så kunde jag plocka saker från likets ryggsäck. Okej, okay, jag plockar upp dina saker. Vad gör du då? Vi har ingen dynamit längre kan jag tala om för det. Nej.
tråkigt. Nu, nej, nu sitter jag fast. Nu sitter jag inte fast längre. Men herregud. Det är jag vet inte om jag råkade dubbelklicka på det för det är small. Va? Ja. Men har du ingen kvar då? Dynamit? Nej, det var det jag dog utav. Men... Okej. Okay. Jag som aldrig har sett dynamit, när jag väl hittar en sådär plötsligt så alla kommer tro att det var så här påhittat från början. Ja, men vi kan ta en liten paus tror jag, va? Så kan vi kolla om vi kan hitta någon mer dynamit. Ja, men det kan vi göra i alla fall. Ja, men jag ska bara ta mig upp. Tack. Ja, vi tar en paus. Ja. Yeah. Och vi är tillbaka. Vi är ett lik. Ja, och vi lyckades inte hitta någonting. Nej. Än så länge. Men du, är du säker på att det här är inte mitt lik, va? Nej, det kan det inte vara. Nej, det är det inte. Nej. Eller ditt lik också. Ja, någon mördar mig. Ja, det är en olycka. Jag lovar. Men som sagt, du fick tillbaka rätt snabbt. Du sprängde dig själv. Ja, precis. men hur, vi har ju 3 stycken koppar nu som vi fick härifrån. Ja, vi behöver en till. En till, okej. Okay. Hittar du den så jag hittar en djup grotta här. Så jag tänkte se om jag skulle ta livet av mig eller om jag lyckas hitta något kul här nere. Aha, ja, du har ingenting på det. Jo, jag fick en tank. Varför den snudde jag från ditt lik? Ja, okej. Okay. Jag hittade en research. Det skulle varit rätt kul om jag skulle hittat ett till lik och då bara, nej, detta är... Så kommer du spränga det också? Ja. Trovärdigheten kommer sjunka på oss då. Bara, nej, det där var sensatt, precis som förra. Ja, precis ja. Det var ju sensatt. Det var inte jag som klantade mig. Precis, men vi ska se. Vi åker ner. Alltså, surfingläget är perfekt alltså. Mm. När jag hittar på anti-research. Får du med dig den upp eller? Nej, jag har inte plockat upp dem. Nej. Varför finns det så många där uppe också? Så det... Den här malla-sajten som jag tog härifrån är slut. Ja. Var den visst. Jag kan vara lite vilse nu också. Nej, det var jag inte alls. Jag kan mycket väl vara vilse nu kan jag säga. Jag tror jag springer åt fel håll nu. Men det här är en sån sak som han pratade om off-camera nu. Jag har varit med om att vi såna här lik när man startar om spelet. Ja. Som han sa, så är ryggsäcken full igen. Ja. Här så är jag med en sån här Malasite-år nu. Så jag vet att vi har tagit innan. Men den har respawnat in på nytt. Va? Ja. Coolt. Så det verkar så att vissa saker respawnar in på nytt. För troligtvis så är det där med ryggsäcken, det har de nog sett till att man inte kan göra så. Nej, men precis. Nej, och det var det synd också. Och jag var så glad av att hitta min första ryggsäck. Men ja, så gick det med det. Ja, precis. Men jag har en malasajt nu har jag. Ja, men det är perfekt. Då ska jag bara se till och hitta tillbaka. Kan du vinka på mig? Gör någonting. Såg du? Nej. Nej, okej. Okay. jag ser en vägg. Men vi hade en malasite uppe va, som inte hade smält. Jag har smält den. Ja, du har det. Då smälter jag den sista bara. Om jag kan ta mig upp så. De är det lilla lugna här. Vadå? Vi ska se, bara för jag har ingen aning om vad jag ska. Det känns lite som att jag bara gick runt här och hoppades på att jag skulle hitta någonting i form av ett lik. Jag var inte så ute efter att göra ett lik här nere dock. No power. Kommer jag upp? Ja yeah, då! Nej, det var inte. Hittar du tätterna? Eller? Nej, jag... Hittar ingenting. Jo, kanske. Nej. Jo, kanske. Nej. så där kan jag hålla på med den. Men du, om jag gör en beacon, kan du se den? Oh, vänta. Jag måste bara se här. Det är någonting här borta. Jag ska bara inte dö. Det är någonting här borta. Är detta ett lik till? Nej, det var en kompan som har trillat igenom. Det var det jag sa. Du kommer se lik överallt nu, tror du.
Ja, men det var en compound. Alltså en sån här som någon av oss minat. Ah, okej. Okay. Så antagligen är jag... Nej, nu! Jag hittar ferrosarna. Okej, okay. Precis när jag tänkte sätta ut en beacon. Oh, jag dör nästan. Jag hörde det, faktiskt. Oh, läskigt. Är du uppe snart? Ja. Här är det en skelett eller någonting. Det har jag aldrig sett innan. Ah, sån där har jag också lekt med. Finns inga dynamit på dem. De är rätt roliga. Om du gräver runt den som blir lös, då är det precis som att den inte väger någonting. Då kan du springa och flytta på den med gubben. Jot. Men jag är tillbaka vid ytan. Levandes. Ja, jag med. Ja, men du var aldrig i fara. men vad... Ja, va? Säte? Kran? Kran var det va? Nej, vänt, va? Ser du vår truck? Ja. Det gör inte jag. Okej, okay, du är på kran. Oh, nu bara hoppar de upp. Plötsligt kommer hit. Men vi ska se, vi behöver koppar. Ja, vi har koppar. Var? Här? Ja, men det ser ut som en hajdu. Åh, dö. Det här är något skumt. Men eller hur, var det hajdu sen? Eller sen, eller vad det nu heter. Jag kan göra en drill så länge. Men hade vi inte tillräckligt med koppar? Jag hittade den. Ja, bra. Jag fick inte upp den nämligen. Jag såg den, men jag kunde inte ta upp den. Ärligt ju. Bygg nu. Bygg kran. Så. Och så tar vi väl bara säten ifrån vår gamla då. Det kan vi göra. Ja, vi ska se om vi kan få göra det också. Vill vi ha den vänsterstyrd eller högerstyrd? Ja, man kvittar det. Så jag tycker ju den ska vara vänsterstyrd. Så jag ska bara komma över. Den vill inte vara vänsterstyrd. Nej, du ser. men vi skulle ha en storage också. Bara för att ha någonstans där det från drillen landar väl? Eller? Funkar det så? Ja, så länge det är på samma truck ställe som så att om man har ett släp så kan man inte ha storage på släpet utan man måste ha det på bilen där kranen är. Ja, precis. Okej. Okay. Exakt så. Men hur kan vi måste ju få ström på något sätt också. Det är det. Precis. Det är det som är svårt med detta. Nu ska vi se om vi kan få en storage. Bara för jag har tanken att vi ska ha släpet med oss typ tills vi kommer till grottan liksom. Du ska ha med det där släpet överallt. Ja, men... alltså om man ska köra långt, det vill säga. Men jag vill prova och göra en... Här, ta den. Okej, okay, jag tar den. Där har vi ett storage och där skulle vi sätta jämta sätet antar jag. Ja, vi kan sätta den där. Men de trillar av väldigt enkelt när man sätter dem där bak. Det vet jag om. Det har jag gjort många gånger. Vad pratar du om nu? Storpanelen. Ja, menar du att vi skulle ha storagen där bak? Nej. Jag menar att den skulle vara där framme. Ja. Men jag vill prova och göra en hytt till. Men varför ska vi slösa på kompa? Vi har en hytt till, Jambumil. Kom igen. Vi har en här borta. Jag kunde inte plocka den. Den? Du kunde plocka, okej. Okay. På en gångs skull så är det du som inte kan göra saker. Prova att sätta den där. Kan man sätta sig nu här uppe då? Vänta. Vänta! Jag gör ingenting! Okej, okay, jag sitter i den. Ja, du är... det här gick att göra. Men jag kan inte styra kranen. Jo, det kunde jag. Kan du lyfta upp den? Du kan inte lyfta upp den då? Nej, det kan jag inte göra. Jag kan bara köra ner och till backen. Coolt. Men det går väldigt, väldigt sakta att göra. Jag ska hoppa ut. Hoppar du ut också och så sätter jag där. Måste se hur det ser. Vi kör fram trucken lite. Ja, stund samma. Jaha, vad ser... Jo, men jag tyckte man inte så armen, men det gjorde man visst. Jo. Men den är... Ja, väldigt långsam är den. Ja, väldigt, väldigt långsam är den. Det är ingen karusell precis som man kommer bli åksjuk utav.
Men den är fortfarande utfälld nu när du satt så. Ja, jag har märkt det också. Där. Ska vi kanske sätta tillbaka den så? Och så. Men nu ska vi se här. Hur gör vi nu? För var ska vi köra ner någonstans? Men vi hade ju en grotta här bakom basen som inte har varit i. Så jag kanske det var. Kör du bort bilen dit så försöker jag göra en väg ner. Okej. Okay. Ja. Då gör vi så. Om du hittar power så tar det också. Bara för det kan vara bra att ha när vi väl är där nere. Varför solpanel och sånt kommer inte funka där. Hörru du, det här var djupare än vad jag trodde. Nej, vänta. Nu fick jag power igen. Kanske jag skulle gjort Petters hit, känner jag. Du talar om min power. Ja, det är bara bra. Men du, det var mycket djupare än vad jag trodde här. Oj då. Som jag skulle råka putta ner oss där med bilen. Ja, jag åkte ner. Nu kan jag inte köra längre. Kan du inte? Varför? Nu kan jag köra igen. Nej, jag vet inte. Trillade du ner? Ja, jag åkte ner. Ja, se upp där nere. Ja, det gör jag. Men du! Den där kommer jag aldrig få upp härifrån nu. Ja, få upp mig från marken. Va? Igen? Det är inte första gången du gör sådär. Nej, det är lite av min stil liksom. Men jo, klart. Vi kommer på något sätt komma upp här i fall. Ska du köra eller ska du gräva? Jag kör. Tror jag. Okej. Okay. Jag rensar framför oss. Eller ja, någonting. Det kommer du bli tvungen att göra, kan jag tala om för dig. Kan vi putta bort den här med den? Ja, det kan vi bara köra på mobilen. Ja. Så flyttar den på sig. Det finns sådana som fiser där uppe. Hoppas de inte dör oss. Går men... fram menar du? Nej, de var lite åt sidan så det är lugnt. Det bästa är att den drar inte någon el. Du får en massa energi nu. Eller sådana gula saker. Power. Ja, men det är perfekt ju. Det behöver vi ju. Men kan du inte ta aluminiumet som är där på sidan? Sidan? Jag ser inget aluminium. Gör du inte? Nej. Eller Lettergeiter, vad heter det? Var? Här? Lettergeiter? Nej, ner nu. Här? Lite längre ut. Där! Här? Nej, jag ser ingenting alls. Jag ser att det fylls på här, men alltså... Ser du? Okej. Okay. Vi har snart fyllt på sånt. Höger! Längre ut! Där ja! Det är som när man försöker klia någon på ryggen. Ja, precis! Men jag tänkte att vi skulle undersöka grottan mer, bara för att kunna kanske hitta den där dynamiten igen. Det är en massa saker i vägen nu. Ja, men jag tror jag kan köra på sidan här. Jag får hoppas det. Det som är skönt är att vi inte behöver fundera på syra. Ja, precis. Det är bara power vi behöver bry oss om. Och sen hur vi ska kunna ta oss ut. Men vi har en boll. Ja. Du ska se sen när vi har kört så pass långt så vi inte kommer hitta hem sen. Men du får gräva en väg ner här. Alltså det är rätt svårt att gräva en väg. Men du, det här är jättedjupt. Nej, det var det inte. Men du, det blev grönt här nere på botten nu. Va? Ja. Det byter byter landskap. Från lila till grönt. Åtminstone för mig är det grönt här nere. Jo, nu ser jag att det är grönt. Bra väg. Där har du ett lik! Till vänster! Får du se ett lik? Oh my god. Spräng ingenting! Nej, jag försöker få ner mitt vapen. Var står det? Dynamit? Okej, okay, hur gör jag nu för att denna inte ska sprängas? Om jag vänstertrycker på denna. Ja! Ja, men jag tror att jag råkade dubbelklicka. Det var därför den sprängdes. Ja. Yeah. Det var klantigt gjort av dig. Jo, jag vet. Vill du ha ett batteri? Ja, visst. Det sitter på liket. Gud, vad bra. Alltså, nu blir jag jätteglad. Nu hittar vi ett lik. Två. Va? Två? Du har inte sett en redan lik innan du hittar två stycken på kort tid. Det här menar jag. Ja, nej, precis. Nej, vi menar med att vi åkte ner hit. För att hitta till. Men, herregud. Är det så som du sa? Oj!
Varför det som var felbyggt, eller ja, det som inte var felbyggt, men... alltså, jag tror jag måste hoppa ut och in igen. Vi kommer inte upp här. Jo, kanske. Kräm lite. Kräm. Sådär, nu. Jag sitter egentligen inte i den här enligt min... Ja, det gör du för mig. Ja. Jag gillar sådana här spel. Vart vi kom härifrån, va? Tror det. Alltså, nu blir jag så glad så jag glömde det. Var det jag som borrade från början? Oj, oj, oj. Nej, härifrån kom vi inte. Nej. Varför kunde man spränga bort den rättbyggda byggnaden? Ja, precis. Jag tror man kan göra det. Alltså, är det bara jag eller... Eller? Denna får animation precis som om vi är fastkopplade i någonting. Nej. Oh my god. Ser någonting... du saker nu igen? Ja, jag ser väldigt mycket saker. Och jag typ, nu ser jag igen. Det var precis som om jag var fast under marken. Jaha. Herregud. Men härifrån kom vi någonstans? Vart är upp? Uppåt är dit. Dit jag pekar kran. Okej, det här går. Jag vet. Nej, jag bara pekar upp i mark. Eller, ja, ja. Jag såg bara att du hade typ utsträckt åt ett håll. Det är synd att man inte kan lägga ner saker efter man har tagit upp det. Jag kan inte köra någonting. Jag tror du får hoppa in och ut. Varför? Eller vänta, powern är slut. Vi tar en liten paus här. jag sitter fast i taket. Va? Kom du loss? Ja. Yeah. Jag tror vi tar en liten paus. Tror jag vi gör. Vi är tillbaka! Vi lever! Och vi tror vi kommer komma upp. Och om du tar ner lite, om du gör en lite bättre ramp där, bara precis framför, så kämpar jag lite. Det är inget fel på den här rampen. Nu ska vi se. Kom igen då! Är det för tajt? Nej, jag kommer upp! Nej, du kommer upp! Alltså, det var inte här vi åkte ner. Nej, det var det inte. Men det är en gigantisk så här grotta vi har varit i alla fall. Ja, det är det verkligen. Ja. Vi åkte ner på ena sidan av basen och kom upp på den andra. Ja. Perfekt. Det var ju jätteroligt. Men vi lyckades i alla fall med vad vi skulle göra. Ja, du ville göra. Du ville ha dynamit. Ja. Och vi kom ändå ner i grottan sen upp igen. Ja, det är jag lite förvånad över faktiskt. Så om jag sätter den här nu då. Var är du? Ja, du sätter dynamiten på trading-plattformen. Ja? Ja. Vad gör jag nu? Det vet inte jag. Jag klickar. Vad ska du göra? Spränga den. Wow! Nej, men plattformen gick ju inte sönder. Nej, men du då. Ja. Jag trodde plattformen skulle ta sönder. Det trodde jag med. Gud vad besviken jag blev. Den är inte felbyggd, det har jag sagt. Den är oförstörbar. Ja, precis. Sen har du ett lik här, du vet, du som har letat efter dem. Det ligger rätt här. Nu försvann det. Ja, det försvann helt och hållet. Men jag tror faktiskt vi ska ta och runda av avsnittet där lite. Nej, det gör du rätt i. Ja, precis. Och då säger jag som jag alltid säger att glöm inte, lämna en like ifall ni tyckte om videon och lämna en kommentar ifall ni har någonting kul eller liknande att säga. Och fortsätt vara så awesome. Hej då!